Ja, Steven Dors heter jag. Jag jobbar på E-hälsomyndigheten. Jag är säkerhetsskyddschef med ett övergripande ansvar för säkerheten på myndigheten. Och jag heter Kristina Fridensköld och jobbar då som chef för avdelning digitalisering på E-hälsomyndigheten sedan ungefär 2,5 år tillbaka. Ja, då kan vi ta nästa bild. Jaha, det jag får jobba själv. Ja, det. Det här med säker åtkomst, det är ju någonting som vi har pratat om ganska intensivt hela det sista året egentligen. Men vad handlar det egentligen om? Vilka är kraven de facto? Vad är det vi avser med säker åtkomst? Ja, ytterst så är det förstås att det handlar om att vi har någon typ av känslig information som behöver skyddas. Den känsliga informationen handlar ju faktiskt om våra medborgares allra känsligaste personuppgifter. Så vi har ju både legala krav men också rena informationssäkerhetskrav naturligtvis. Och det här med stark autentisering eller tvåfaktors eller LOA 3 eller hur man än väljer att uttrycka det, så det är ingenting som man längre ifrågasätter, men det är ganska logiskt att använda namn och lösenord, det liksom håller inte. Så här är man ju liksom överens. Sen är det ju inte all tvåfaktors autentisering som lever upp till LOA 3 kravet då. Utan här går vi ju på DIGGs benämning av vad LOA 3 så att säga är. När det gäller kravet på strukturerat informationssäkerhetsarbete, det är ju egentligen det som är liksom den stora grejen när vi pratar säker åtkomst. Då förväntar vi oss att alla aktörerna där ute, det vill säga vårdgivare, regioner, kommuner, apotek, privata vårdgivare, veterinärer och så vidare, att de ska ha ett ledningssystem för informationssäkerhet. Och det är lätt att säga att man har, men det ska fungera också. Och det är just det här med att fungera. Vi behöver faktiskt förlita oss på att de processerna i ledningssystemet som handlar om säker åtkomst finns och fungerar. Och det innebär till exempel att man behöver ha krav på, förutom då själva utgivningsprocessen naturligtvis, som handlar om där man får ut sitt kort då. Att man faktiskt visar upp sig själv, att man legitimerar sig när man får ut kortet. Och också när man får hem koden i brevlådan, att det är ett slutet säkerhetskuvert. Och jag mötte en kollega på förmiddagen som berättade att han fick hem sina koder i brevlådan idag. Då var den här remsan öppen på sidan då, så man kunde kika in och se koderna. Så det finns mycket som kan gå fel i en utgivningsprocess. Det är ju svårt för regionen att styra. Men faktum är att den processen måste göras om. Man måste begära ut nya koder helt enkelt. Och spärra kortet. Men det här med ledningssystemet då. Ja, men det behöver finnas en incidenthanteringsprocess. Där alla i organisationen, men man behöver också veta vilka övriga organisationer behöver ha kunskap om när det har hänt någonting som påverkar vår förmåga att ta säkra identitet och behörighetsprocesser. Och framförallt, man behöver följa upp det här återkommande, man behöver ha ett behörighetskontrollsystem. Det här med informationssäkerhet, patientsäkerhet är ju lite intressant tycker jag. För mig är det inte så himla stor skillnad. Ibland när jag pratar informationssäkerhet så säger ju andra, ja, men det där är ju patientsäkerhet. Det finns informationssäkerhetsincidenter som har lett till att människor har dött. För många år sedan, ungefär 15 år sedan, så dog ett litet spädbarn för att man fick 10 gånger för hög medicinering. När man skulle plocka medicinen ur hyllan. Hade informationshanteringen gått rätt till så hade inte det här hänt. Men det är patientsäkerhet. Ja, det är det. Och informationssäkerhet. Likaså, några år senare så det här med säkert informationsutbyte mellan olika organisationer. Så var det ett annat litet barn som dog därför att handräkningen inte fungerade mellan polis och socialtjänst. Det var ett meddelande som hamnade i ett fysiskt postfack. Under tiden det pågick ett missförhållande i en familj. Även det
dödsfallet hade kunnat undvikas med en fungerande informationssäkerhetsprocess. Det här som Uffe, läkaren, visade om hundratals, inte hundratals, 15 inloggningar, 15 konton, 15 lösenord, 15 olika, vad heter det, regler för inloggning i olika system. Det är ett praktexempel på ett havererat säkerhetsarbete. Så får det naturligtvis inte gå till, och det har inte liksom varit intentionen med säkerhetsarbetet att det ska vara så. Resultatet blir negativt. Det leder ju bara till sämre säkerhet. Så tittar du på säkerheten på varje enskilt system så blir det ju en massa stuprörslösningar. Utan man måste lyfta blicken. Och vad gör man åt det här då? Jo, men du har ju de här rutorna med politiken, och sen var det ju den här tekniken som satt och skruvade på alla parametrar, och sen läkaren längst ut då. Men, och det berördes ju då, alltså, hur verkställer man det här? Vad är det för någonting egentligen som leder till ett bättre informationssäkerhetsarbete? Jo, det är organisationens egen ledning som behöver styra upp i säkerhetskraven faktiskt, vad det är för någonting. Man behöver se på informationssäkerhet på samma sätt som man ser på ekonomistyrning och annat. Det ska helt enkelt vara en del i organisationens överordnade ledningssystem. Och sen ska man följa upp det årligen, till exempel med ledningens genomgång. Och varför behövs det då? Ja, men ytterst så handlar det förstås om medborgarnas tillit och förtroende för vår förmåga att ta hand om deras information. De här incidenterna som vi har haft inom sektorn de senaste åren. Ni känner till dem mycket väl, 1177-läckan, och det var lite om röntgenbilder, och inom andra sektorer har vi Transportstyrelsen. Det finns ju hur mycket som helst. Det här främjar inte sektorn. Ja, det gör det ju på ett vis, därför att nu har ju ledningen förstått att det här med informationssäkerhet, det måste vi hantera, för det är inte okej att det här liksom upprepas. Och vi måste liksom bevisa någonstans att vi är bra på det här. Det är självklart också ett legalt krav, och när det gäller kraven som vi möter i säker åtkomst så är det faktiskt så att det finns en anmärkning från Datainspektionen sedan 2013 som fortfarande inte fullt ut är utlöst. Så att det här är viktiga saker. Mm. Och säker åtkomst då, hos oss, vi pratade lite grann om det på förmiddagen, men jag kan dra en kort historik. 2011 påbörjades samarbete mellan dåvarande Apotekens Service AB, det var CEHIS, det var SKL och det var .se som det hette då. De har börjat prata om man på något sätt kunde samarbeta kring behörighet och identitetskontroll. Och 2012 så påbörjade man en förstudie kring hur det skulle kunna se ut. 2013 så blev Apotekens Service granskade av Datainspektionen och fick propåer om att det var viktigt att öka säkerheten vid tillgång av tjänsterna som de då tillhandahöll. Apotekens Service blev sedermera en myndighet 2014, E-hälsomyndigheten. Och man fortsatte samarbetet kring det här. SKLs representant byttes ut mot en representant från Inera. Internetstiftelsen var ju då den parten som höll ihop det här. Och Stockholms läns landsting var också med i samarbetet. Vi påbörjade på myndigheten 2015 en förstudie för hur det här ska kunna se ut. Och 2017 släppte vi en release, 17.1, med en ny säker åtkomstlösning. Och tanken var då att alla som ska komma åt våra tjänster från version 17.1 och framåt skulle då behöva applicera den nya säkra åtkomstlösningen och gå via Sambi. Under resans gång så har det hänt mycket. Det är 7 år sedan det här samarbetet påbörjade. Och förutsättningarna har ändrats. Utvecklingen har gått vidare. Och vi har hamnat då i ett läge där vi dessutom har fått ett uppdrag kring nationella läkemedelslistan. Där kraven på säkerhet är sådana att man absolut måste har applicerat vår nya säkerhetsnivå tills man går upp på den. Det innebär också att vi har jobbat, och nationella läkemedelslistan den går i produktion i juni, 1 juni 2020. Och alla regioner, kommuner,
Alla apotek, veterinärer behöver gå upp på den här före mitten på 2022. Och det innebär att vi har jobbat aktivt för att säkerställa att alla ska ha möjlighet att lyfta sig till den här säkerhetsnivån. Som då också, som Steven berättade, inte bara handlar om tekniska anpassningar utan även om att säkerställa att man har ett fungerande ledningssystem för informationssäkerhet. Under den här resan så har vi givetvis haft en dialog både med apoteken men också med SKL och Inera. Och vi har sett då att det har varit många utmaningar för dem som ska lyfta sig till den här nivån. Dels har vi behövt se över vår lösning, för ingenting är ju, allting utvecklas ju hela tiden löpande. Och framförallt så har vi gjort en del arbete tillsammans med apoteken för att rätta till delar. Men framförallt då så har vi också sett att det finns utmaningar hos regioner och kommuner som står inför upphandlingar och liknande. Som har gjort att vi behövde titta på om det fanns möjligheter för dem att på något sätt kunna återanvända delar av det som de redan, de granskningar som de redan har gått igenom i och med att de då har sitt kort, finns med HSA-katalogen och så vidare. Och då påbörjade vi under förra hösten en dialog med Inera och det resulterade i att vi skapade ytterligare en väg in till våra tjänster på revis 17.1 och framåt via dem. Så sen i typ januari, februari så har man kunnat haft möjligheten om man då är region eller kommun eller en privat vårdgivare som offentligt finansierad att gå via det här Inera-alternativet också. I det här arbetet så har vi också tittat mycket på, för vi fick mycket propåer kring också hur uppsättningen av Sambi och den juridiska förutsättningen att ha ett sådant samarbete som var. Så har vi också tittat på vad kan vi göra för att förtydliga det här arbetet. Och då valde vi att vända på det hela i och med att vi då har två stycken operatörer som vi kallar dem här. Som man kan gå via. Då sa vi så att okej, låt oss formulera våra krav. Vilka krav är det faktiskt vi har på de här parterna? Och egentligen har vi inte ändrat någonting, men vi har formulerat ner kraven. Och så har vi sagt att de som vill tillåta, eller de ska hjälpa till med behörighets- och identitetskontroller mot våra tjänster då, de behöver uppfylla våra krav. Och i det här arbetet har då ytterligare en aktör eller en operatör knackat på dörren, Svensk EID. Och sagt att de gärna vill bli granskad för att bli operatör. Också för att vi inte ska snedvrida en marknad som finns då. Så att vi har bestämt att vi kommer att göra som så att vi har våra krav. Vi kommer granska de som så önskar att bli operatörer. Och om man uppfyller kraven och givetvis med regelbundenhet då, så kan man då bli en operatör. Så att vi går från en. Från förra året kan man säga att vi gått från en till flera operatörer. Och det är då Internetstiftelsen, Inera och Svensk Identitet som är just nu då. Och det vill vi absolut också säga det är att de som faktiskt redan har gått upp på säker åtkomst via Sambi eller via Inera givetvis fortsatt ska vara det. Vi har inte gjort några direkta ändringar så. Jag kan också säga att den här delen som handlar om kraven på operatörer, det är en del. Sen har vi också den tekniska säker åtkomstdelen och den tittar vi ju löpande på hur vi kan förbättra och förenkla så att vi inte har gjort en lösning som på något sätt försvårar för våra aktörer. Och i och med det så sitter vi nu också och har samtal med regionerna och kommer gå igenom tillsammans med landstingens IT-direktörer den säker åtkomstlösning vi har för att titta på, är det någonting vi behöver förändra, förbättra, skruva på, har vi tänkt, så att vi har tänkt rätt. Och det här vill vi då göra givetvis i och med att det är viktigt med transparens och det är viktigt att vi ser till att vi har en säker åtkomstlösning som möter våra krav men också är givetvis anpassad utifrån de förutsättningar som finns ute i vården då, och hos apotek och andra aktörer. När det gäller Sambi så har det som jag beskrev då varit ett samarbete mellan olika parter och det har varit för vissa otydligt vem som egentligen är ansvarig för vad. Det som händer nu är att Internetstiftelsen
har nu tagit över då ansvaret för Sambis tekniska plattform och blir en operatör bland de här tre då. Och det innebär också att vi som e-hälsomyndigheten och även Inera, Stockholms läns landsting, som har suttit i en gemensam styrgrupp, vi kliver då ut eftersom det här blir någon typ av leverans till oss då, där vi kan ställa krav. Men istället så kommer vi att se till att starta ett samverkansforum till att börja med tillsammans med de operatörer som är nämnda här. Och det är också för att vi ska säkerställa att vi faktiskt samverkar kring det här och också tar del av den kompetens som finns inom de här olika forumen då framåt. Ja. Och hur ser kraven ut då, rent konkret? Ja, förra veckan så släppte vi version 1.0 och det var då kraven blev lite mer publika. Och tillitsgranskningen har då påbörjats på två av de här tre operatörerna. Och vi har lyssnat på deras synpunkter och vägt in dem ganska tidigt. Så att idag på förmiddagen så har vi beslutat om en 1.1 kan jag säga då. Och den här kravspecifikationen, inklusive alla bilagor, de är ju helt publika och finns att beställa. Man får mejla dem, de ligger inte publikt så, men man kan mejla registrator@ehälsomyndigheten.se, jag har det på sista bilden. Men vad innehåller det då? Det kan vi lättast beskriva på den här bilden, som handlar om de här tre delarna. Dels så har vi e-hälsomyndigheten längst till vänster. Vi har de tre operatörerna och sen har vi ett antal aktörer. De är ungefär 15 000 stycken. Det är 290 kommuner, 21 landsting och sen är det ett antal tusen övriga aktörer. Då. Och vad är det för någonting vi tänker oss? Ja, men ytterst så handlar det om att vi ställer krav på aktörerna. Det är liksom de som accessar våra register. Men vi tar hjälp av operatörerna. Det innebär att de här aktörerna kan välja den operatör som de tycker bäst möter deras behov. Och då har ju också operatörerna ett ansvar att kontrollera aktörernas efterlevnad. Det är ett ganska tufft jobb som operatörerna har, ett stort ansvar vi ber dem om. Men det är liksom nödvändigt. Det är 15 000 aktörer här och för att styra upp det här så behöver man ha den här principen helt enkelt. Det gör ju då att vi behöver ställa krav på operatörerna och både vid själva anslutningsprocessen som vi håller på med nu men också löpande granska och godkänna de här operatörerna. Att de gör det de ska. Och ytterst så handlar det om att när operatörerna säger nu är de färdiga eller godkända och sådär då, så godkänner vi att aktörerna då ansluter till våra register helt enkelt. Det man kan säga här är att de organisationerna som är certifierade enligt 27001, de får en liten enklare resa när det gäller själva tillitsgranskningen. Därför att de redan har gjort en stor del av de här delarna. Då. Så vi anpassar själva granskningsprocessen beroende på vilka förutsättningar som gäller där ute. Det var vår sista bild. Ja. Tack för det, en applåd. Mm. Tackar. Jag ställer mig här. Jag vet Christian att du ska springa alldeles strax, men jag tänkte att jag hinner med kanske någon fråga och eventuellt någon publikfråga också innan du går. Den första frågan är just det här kring säkerhetskraven också, som det känns som att det diskuteras också kring. Hur skulle ni säga kring hur höga säkerhetskrav som är rimliga att ställa för åtkomst i tjänsterna? Det hörs en del spridda röster om att just det här med ledningssystem i nivå 27001 är något högt ställda krav och att det i alla fall gör att flera organisationer får väldigt mycket mer arbete jämfört med idag. Har ni någonting ni vill kommentera kring det? Ja, jag kan kommentera det. Alltså, det är klart att vi förväntar oss ett ledningssystem som möter de kraven som följer med identitet- och behörighetsprocessen. Det är inte ovanligt att jag får höra att det brister, till exempel i utgivningsprocessen. Det spelar ingen roll
Hur duktig du är på att autentisera sig om vi inte vet att SITS-kortet är utfärdat till rätt person till exempel. Mm. Att man säger att man har ledningens genomgång, att man säger att man jobbar med riskanalyser, det är inte värt så mycket om man inte kan bevisa det. Och här har vi liksom en skillnad i kraven. Förut så räckte det med självdeklaration. Nu räcker inte det fullt ut, utan nu kräver vi liksom in bevis också. Vi vill se att det här faktiskt görs. Och anledningen till att vi begär in det är att det faktiskt inte görs med tillräckligt hög kvalitet eller inte görs alls. Så man behöver ligga på den här nivån. Så det betyder att som operatör kommer antagligen de här tre operatörerna också behöva jobba. Det blir ett större jobb per kund så att säga på andra sidan där, de här 15 000 aktörerna. Ja, alltså, ja, det blir ju, jag ska inte säga ett större, alltså det här, de kraven som vi ställer, det är inte nya krav, det är ju de kraven som har gällt hela tiden. Det är att de efterlevnaden kanske inte har varit helt optimal, om jag säger så. Och det är klart, det är ju på riktigt så att vi vill att sektorn ska lyfta, alltså hälso- och sjukvården, när det gäller säkerhetsarbetet. Men till en tillräckligt bra nivå. Det ska vara rätt säkerhet. Mm. Alltså för hög säkerhet, det är ju så att det hämmar ju utvecklingen. Det bidrar ju bara till krångel och elände. Uffes exempel på massor med inloggningar, det är inte hög säkerhet, det är låg säkerhet. Så det måste ju vara smart infört så att säga. Mm. Om jag minns rätt så är det införande av nationella läkemedelslistan 1 juni, ambitionen. Och du nämnde också, Kristina, att ni har de här samtalen med regionerna just nu och går igenom säkerhetslösning och om ni har tänkt rätt och så vidare. Betyder det här att det inte är helt skrivet i sten med de här kraven? Kan de justeras fram tills dess eller är det om det ska justeras något på längre sikt? Om man säger så här, att jag tror att det här är ett löpande arbete som vi var inne på i förmiddags. Vi kommer inte bli färdiga pang så är allting precis klart. Utan här handlar det om att framförallt med regionerna gå igenom då den tekniska lösningen hos oss och titta på är det någonting där som hindrar. Sen har vi den här operatörsdelen som då givetvis är liksom i sitt spår då. Mm. Och det är klart framöver om vi ser att det är någonting som behöver ändras för att vi har tänkt fel eller att det kommer nya förutsättningar så kommer vi behöva göra det successivt. Men jag tror också att det här är ett levande arbete som behöver pågå och det är ett arbete som vi behöver göra tillsammans i och samverka med de här operatörerna också. Mm. Om man säger, vi vill ju också säkerställa givetvis att de som har varit tidiga och gjort sitt arbete och är uppe på den här lösningen inte ska liksom, drabbas av det. Mm. Men vi är måna om att successivt öka säkerhetsnivån inom sektorn. Att de här kraven kommer nu, i vilket mån beror det på att nationella läkemedelslistan är en särskilt skyddsvärd tjänst och i vilken mån är det mer att det är tidens tand snarare än att vi ser de här bristerna och vill få till det här med invånarnas förtroende? Mm. Vill du svara? Ja, jag kan svara. Alltså när det gäller läkemedelslistan så är det ett absolut krav. Det fanns ju 6 stycken skallkrav när det gäller införandet och en av dem handlar om att registret ska ha en hög nivå av information och cybersäkerhet. Så det är ganska givet så. Men i grunden så skulle vi haft de här kraven ändå. Vi har redan register med väldigt känsliga personuppgifter. Och det är liksom rimligt att man ligger på den här säkerhetsnivån. Sen måste vi göra skillnad på säkerhetskrav och sättet man uppnår säkerhetskraven på. Alltså tekniken som Kristina ansvarar för här. Det finns ju olika arkitekturer och standarder och så vidare på hur man uppnår rätt säkerhet. Och självklart, där lyssnar vi hur mycket som helst. Mm. Och jobbar tillsammans med regionerna som Kristina är inne på. Mm. Och jag kan ju nämna det också i samband med, eftersom du tog upp frågan kring nationella läkemedelslistan, att det vi har gjort också för att få upp alla på 17.1-release, det är nämligen så att läkemedelslistan bygger på att vi slår ihop 2 register och skapar ett helt nytt register med viss ny funktionalitet. Mm. Och det innebär också att vi har byggt den natten till den 1 juni så kommer vi att byta plattform
och samtidigt öka den funktionaliteten. Och för att det här ska fungera, det är en övergångsperiod på 2 år innan alla måste vara uppe på läklistan, så har vi en transformatorlösning. Och det är vår 17.1-release som är byggd för att kunna transformeras, inte den äldre 16-versionen. Därför har vi nu öppnat möjligheten att förutom att gå upp på 17.1 med säker åtkomstlösning, kan man även gå upp på 17.1 med den gamla säkerhetslösningen. En form av dispens. Ja, fram tills den dag man går upp på läkemedelslistan. Där är det definitiva kravet att du måste ha gått upp på den nya åtkomstlösningen. Just utifrån att det är nya lagar som trädde i kraft då. Så att där är det, då är det verkligen sista datumet. Men för oss är det nu viktigt att alla åtminstone kommer upp på 17-releasen. Så att man inte plötsligt inte kan skicka e-recept den 1 juni. Så där har vi också gjort en lösning som innebär att de som är uppe på 17.1 med säker åtkomst, jättebra. De som inte kommer hinna det, gå upp på 17.1 med den gamla säkerhetslösningen och ta nästa steg i samband med att man går upp med NLL. Just det. Tack så mycket för det klargörandet och stor applåd för Kristina Fridensköld. Tackar. Tack. Res säkert.